Kolla, nu har vi kört stig uppför och nerför ganska länge. Kommer lite kompisar förbi här. Ja, vad tycker du Patrik? Jo, men det är en tuff dag idag igen. Ja, ja. Hi! Where are you from? Switzerland. Okay, Sweden. It's almost the same. Ja, det är riktigt bra. Grymt branta uppförsbackar. Men roligt. Ja, det är det verkligen. Det ser bara ut som det nu. Ska du ta kort och grejer här uppe? Ja, ja. Det blir det. Hälsa uppe här nu. Ja, hälsa. Ja, det är bra. Ja, nu är vi här uppe. Det här är depåstopp 2. Ja, precis. Och Patrik kan köra som en galning hela tiden. Ja, det är enda växel jag har, den högsta växeln. Så det är bara... Ja. Lättaste växeln och bara trampa. Tugga, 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 tugga. Vi har kommit upp ungefär en fjärdedel på den här backen. Vi ska upp på 2500 knappt, 2250. Målen där borta. Där ska vi fortsätta upp sen. Ingen krampkänning än, men jag tar i mitt tempo. Så att, ja, driver vi. 2,5 kilometer kvar. Lättaste växeln. Och bara tuggar. Oj, nu är det tillsammans med kossorna. Snart uppe på 2250 eller vad det är. Kändes det bra idag? Ja, det kändes jättebra idag. Men det vädret var ju med oss så mycket bättre. Ja, ja. Och där bor vi. Där bor vi. Ja. Där. Och så kommer det bilar. Ja, nej, men jag håller med. Det kändes också bättre idag faktiskt. Det var tuffa backar och jobbigt att gå, men tufft uppför, men helt euforisk av nedförkörningarna. Jättefina. Alltså, det skulle man kunna åka hit fler gånger. Fast då tar man väl lift upp alltså. Ja, men jag tror att många av de här som jag har kört, det är ju sådana stigar som det är byggda för downhill, endurohojar. Det var ju flow i, vad var det, 15 kilometer? Ja, säkert. Det var 15 kan ha varit. Grymt alltså. Jättebra.